Det var 33 grader. Ja. Ja. Det lagom. Kan jag köra samma runda fast baklänges? Ja. Hello. Ja, sträcka. Och utför. Bra, ja. Det märks inte så stor skillnad mellan den här och... Eller ja, det är klart det gör, men det är inte på det sättet. Jävla vad tungt det här är, bara en lilla uppförsbacke. Det är fan 180 puls nu. Ja, det var jag med. Men jag växlar inte. Jag kan säga att jag hade inte 180 förra gången.
Här är galt på stället. Ja, det är landet. Ja just det, de flyger in ur sina burar eller? Vänster. Ja. Bil. Lär. Rakt fram. Parolo. Vänster här framme.
slippa direkt solljus. Höger. Var det samma eller rakt igenom innan Moholm? Vad sa du? Var det Moholm rakt igenom innan? Ja, där ja. Moholm sätter i det här. Ja, då är det var det här lättare på sätter ut. Så jag tänker på att Moholm och sidan ligger ganska nära varandra. Ja, det är 5 kilometer. Men det är inget riktigt man tänker på för att Moholm ligger väl i Mariestad kommun, eller? Törreboda. Törreboda, ja. Ligger i Mariestad. Ja. Då hör man inte om den på samma utsträckning i Sjövningheter och sånt. Nej. Ah. Ja, lite sämre vägar. Ja. Så här breda växter här. Det är inget fara, det är bara det börjar bli så slut, va? Ja. Så nu är det. In här? Ja. Det är två, det är kanske 50 meter bara. Thank you.
svänga höger efter den här byggnaden. Och hoppa av i trappen där. Här ska vi leda här. Ja. Upp här.
Det var en bra snurrunda.